Hej och välkommen till den här bokpresentationen med ämnet litteratur. Det här är en gammal bok, den kom ut redan 1957 och den heter Svensk mordbok, den svenska detektivromanens historia 1900-1950. Den är skriven av Jörgen Elgström och Åke Rundqvist och den kom ut på Bokvännernas förlag och är på 162 sidor. Jörgen Elgström var bibliotekarie och Åke Rundqvist var förlagsredaktör och litteraturkritiker. Och de var två av grundarna av Svenska Deckarakademin, men det var senare, det var 1971. Vi börjar redan år 1893 och hittills hade det bara funnits översättningar av utländska detektivromaner i Sverige. Men nu gör Stockholmsdetektiven entré. Stockholmsdetektiven var nämligen namnet på den första svenska deckaren. 1893 ses därför som den svenska romandetektivens födelseår. Och det var en herre vid namn Fredrik Lindholm som klagade på att det bara fanns utländska detektivromaner. Och då skrev han själv en, som författarna tycker är i tradigaste laget. Men boken kallades inte detektivroman. Den benämningen kom först 1907. Han skrev under pseudonymen Prins Pierre och hans detektiv hette Fridolf Hammar. Sen dröjde det till sekelskiftet 1899-1900. Då kom det ut en bok som hette Minnen, verkliga bilder ur en verklig detektivs liv, skriven av en Axel Kärve. Och för att man inte skulle missa vem som var förebilden till detektiven så fick han heta Gunnar Holm och bo på Bagargatan. Och förebilden ser vi här på bild. Det är förstås Sherlock Holmes egen högperson och han bor ju på Baker Street. Ett par år senare, 1902-1903, så kom det ut en bok vid namn Hemliga polisen skriven av Anders Steyer. Och detektiven där hette Monk. Och namnet Monk kan vara lånat från hjälten i den första norska detektivromanen som kom på svenska just då 1900, ett par år innan den här boken kom ut. Där hette detektiven Carl Monk. Och det var inte bara Axel Kärve utan det var i princip alla som var influerade av Sherlock Holmes här i början. 1900-talets första svenska deckare, det var ganska tafatta försök att skriva deckare. Detektiven hittade en skyldiges visitkort eller en näsduk med monogram eller något sånt där. Det var inte speciellt svårt att lösa mordet. 1908 och 1910 så kom det ut Sherlock Holmes-parodier av en Sture Stig, som egentligen hette Oscar Vågman och var kyrkoherde. Här i boken konstateras det att det är de första böckerna i den svenska deckarproduktionen som har ett litterärt värde. Fint och smakfullt, tycker författarna, men de är svåra att få tag i. Och det var alltså redan då 1957. Och på bilden ser vi ett bord med en del saker som tillhör Sherlock Holmes och Watson. 1914 till 1936, i över 20 år, så skrev en man vid namn Frank Heller, fast hans egentliga namn var Gunnar Särner, en krönika om Philip Collin. Jag återkommer till Frank Heller, det är honom vi ser på bild här. Första världskriget innebar en nedgång för utländsk detektivlitteratur men ett uppsving för den inhemska deckarproduktionen. Dahlberg och kompani gav ut någonting som hette Romanbiblioteket. Wahlströms kontrade med Detektivbiblioteket och Nordiska förlaget gav ut Nordiska förlagets detektivromaner. 1913 så debuterade två personer som deckarförfattare och det var Samuel August Duse och Otto Witt och de var nästan jämngamla. De var födda i mitten på 1870-talet.
Duse, han var förutom författare även militär och konstnär och mångsysslare. Han kallas den svenska detektivromanens portalfigur. Och han var den första som såg detektivförfattandet som något seriöst. Och han skrev 14 böcker om privatdetektiven Leo Carring. 1913-1929 kom de ut. Och Leo Carring låter som ett väldigt utländskt namn, men han är helt svensk, den detektiven. Den första boken hette Stilettkäppen och den sista som kom ut 1929 hette Sulejkas hämnd. Och böckerna om Leo Carring, de går liksom många andra utav de här äldre fria böckerna att ladda ner. Och jag har läst två av dem. Jag återkommer till det. Så kommer vi till Otto Witt. Han var ingenjör och han skrev först science fiction, så att 1913 var alltså inte hans debutår som författare utan som deckarförfattare. Begreppet science fiction, det fanns när boken skrevs, men här i boken så kallas det tekniska fantasier. Det var alltså 1957. Han skrev 13 deckare 1913-1921, varav två för tidningar och ett par under pseudonymen Sam King. Det var inte de som kom för tidningar, det var två andra. Och den första deckaren var De svarta kulorna och den sista var Motala ströms hemlighet. De svarta kulorna tycker författarna är en ganska påfrestande melodram. Otto Witt har olika detektiver, men i åtminstone två av de här böckerna handlar det om det slutna rummets gåta. Löjtnant von Sterners detektivbragd och Den blåa diamanten. Där är det samma deckare, stjärndetektiven Assar Wern. Och Witt älskar gömställen, säger författarna, och avslöjar att i Den blåa diamanten så ligger en diamant först gömd i en tandkrämstub och sen i en persons blindtarm. Nu kommer vi till den första kvinnan, Fanny Alving. Och här har jag hoppat över ett antal personer, för det kan inte bli för detaljerat i en sån här presentation. Då blir det bara en enda lång uppräkning av namn, och det tenderar det att bli i alla fall. Och de jag hoppat över är sådana som författarna kallar slätstrukna. Och om en bok säger de att den är lika underhållande som börsnoteringarna. Så det kanske är ingen större förlust att hoppa över dem. Fanny Alving var medarbetare i skämtidningen Strix under signaturen Maja X. Och Strix var ju, som de flesta vet, en tidning som gavs ut av Albert Engström. Hon skrev romaner under pseudonymen Ulrik Oland, alltså ett mansnamn. Och hon var mor till Barbro Alving, signaturen Bang. Och Bang var ju också journalist och författare, precis som sin mor. 1918 så kom Fanny Alvings deckare ut, den hette Josefssons på Drottninggatan. Och den hade en kvinnlig detektiv, Jullan Eriksson, och Jullan hade en hund som hette Sherlock Holmes. Och det här är Fanny Alvings enda deckare. Och Jullan Eriksson var högt uppskattad av polisen som gärna tog henne till hjälp. Författarna tycker att det här är ett skälmstycke mer än en detektivhistoria. Och jag har inte läst den, så jag kan inte bedöma det. Två kvinnor till, Malin Ödman och Eira Hellberg. Malin Ödman skrev två deckare, Ulvnäsgåtan 1918 och Dörjevångagåtan 1919. Och båda hade också en kvinnlig privatdetektiv som heter Barbro Belling. Böckerna handlar, skriver författarna, om spökerier och förryckta varelser, så att de är lite av rysare mer än deckare. Eira Hellberg, hon kom ut samtidigt med en deckare som heter Sällsamma protokoll. Det är en novellsamling med också en kvinnlig detektiv som heter Gwendolyn Carr. Och hon skriver om okulta fenomen. Och här säger författarna att här behandlas för första gången på ett relativt vettigt sätt okulta fenomen i samband med kriminella gärningar. Eira Hellberg var
ordförande i Svenska förbundet för psykisk forskning. Men deckargåtarna är bra, säger författarna. Nu återkommer jag till major Duse. Han var en stor favorit i pressen. Pressen hyllade honom unisont. Vi behöver ej längre gå över Nordsjön efter vatten. Vi har vår Conan Doyle för oss. Och han skrev som sagt om Leo Caring. Vi ser den första boken om Caring här. Stilettkäppen. Och så här ser omslagen ut idag. Alla böcker finns tillgängliga som e-böcker med nyskrivna förord. Det kom 14 böcker om advokat Leo Caring. Och han var självsäker, högdragen, arrogant. Han döljer spår och undanhåller bevis för polisen och läsaren. Och Leo Carings berättare som heter Tone, han säger att du vill gärna se alla andra komma på avvägar och följa falska spår, medan du själv i djupaste tysthet löser problemet efter din egen osvikliga metod och till slut står inför konkurrenterna som en slags övermänniska. Caring skäl och gör inbrott, men han klarar sig alltid och han klarar allt. Hans arbetsrum i hemmet är lite James Bond-aktigt, för nästan varenda möbel har en hemlig anordning som Caring dirigerar med knappar på skrivbordet. Exempelvis länstolen som gäster får sitta i. Den kan förvandlas till en slags rävsax som håller sitt offer obevekligt fjättrat. Och nu utfärdar jag en spoilervarning som gäller Agatha Christie och Samuel Duse. Så den som inte vill få den här informationen kan helt enkelt hoppa över nästa bild som kommer nu. 1918 kom Duse ut med Dr. Smirnos dagbok. Den handlar om en läkare som blir inblandad i en mordutredning och blir detektiven Leo Carings medhjälpare till att lösa mordet. Han skriver en dagbok i jagform där han berättar om Carings arbete med fallet. På slutet avslöjas det att det är läkaren själv som är mördaren. Och då får vi läsa delar av dagboken som han har utelämnat tidigare. Där han raljerar över hur dum Caring är, som inte fattar någonting. Men Caring har förstått i ett tidigt skede att det är Smirno som är mördaren. Och han väntade därför att han behövde bevis. Sen när allting avslöjas tar Smirno livet av sig. Och det här, det är ju nästan exakt som Agatha Christies The Murder of Roger Ackroyd, som kom ut 1926. Den är mest känd i Sverige under titeln Dolken från Tunis, men från början hette den faktiskt Hur gåtan löstes. Och i senare utgåvor bytte den namn till Dolken från Tunis. Och det är lite för många saker som överensstämmer för att man ska tycka att det är en tillfällighet. Det är även här en läkare som blir inblandad i utredningen, som blir Poirots medhjälpare, som berättar om hela fallet i jagform i en dagbok och som sen på slutet avslöjas vara mördaren och då tar han livet av sig. Det förekommer fler böcker där huvudpersonen och eller berättaren är mördaren, men här är ju själva den yttre ramen exakt densamma. Christie anses vara en banbrytare med det här sättet att lägga upp en deckare. Och med The Murder of Roger Ackroyd har hon influerat hela deckargenren och vänt den på huvudet, sägs det. Och då visar det sig att det är en svensk som har skrivit exakt samma sak 8 år tidigare. Resten av böckerna är naturligtvis inte lika varandra, men just den här ramen. Och då kan man ju undra, jaha, har Agatha Christie då läst Duses bok på svenska, Dr. Smirnos dagbok? Nej, det behöver hon faktiskt inte ha gjort. För böckerna om Leo Caring översattes nämligen till ett dussintal olika språk. Jag hittar ingen information om vilka språk de översattes till. Men eftersom det var så många kan man tänka sig att engelska och eller franska var med bland dem. Agatha Christie var ju flytande på franska. Och hon hittade den översatt och läste den och tänkte att ja, ja, en svensk författare, den här boken är ingen som känner till. Det här lånar jag. Medvetet eller omedvetet, jag vet inte. Jag tycker bara att det är för lika för att det ska vara en slump.
Duse har skrivit en bok till där det är huvudpersonen som är mördaren. Men vilken det är ska jag inte avslöja. Det är de två böckerna, Dr. Smirno och den, som jag har läst av Duse. Jag tycker hans böcker är bra och jag är lockad att läsa fler böcker av honom. För övrigt har ju Christie skrivit två historier till där det är huvudpersonen som är mördaren. Men vilka de andra två är ska jag inte heller säga någonting om för den som inte har läst de böckerna. Nästa person, Julius Regis, han var född som Julius Regis Pettersson, men sen bytte han namn. Det är ingen pseudonym alls, utan han bytte namn, efternamn till Regis, som är hans andra förnamn, vilket gjorde att han faktiskt då officiellt hette Julius Regis Regis. Vi ser honom här på bild. Han kom ut 1916 med en deckare som heter Det blå spåret, med problemjägaren Morris Wallion. Han jobbade från början på förlag Julius Regis men blev sen journalist. Och det kom 15 stycken böcker med Wallion som snarare är äventyrsberättelser. Detektiven Morris Wallion, han är också reporter precis som Julius Regis, han var ju journalist. Wallion jobbar på tidningen Dagskuriren i Stockholm. Och av alla Sherlock Holmes-kopior i de svenska deckarna på den här tiden så är Wallion den enda som åtminstone når upp till knävecken på stamfadern, säger författarna. Och stamfadern ser vi ju här till höger förstås. Sen säger författarna också att novellen Tornets skugga föregriper en novell av Dorothy Sayers. Så att där skulle man väldigt gärna också vilja läsa och jämföra, men tyvärr så säger de inte vilken novell av Dorothy Sayers som det är, och jag vet inte det. Julius Regis svaghet är kanske att brottslingarna alltid är exotiska utlänningar, och den svagheten delar han med flertalet av sina kollegor. Och det kan bero på att brotten verkar så otroliga i den trygga svenska miljön för 100 år sedan. Men deckare är ju en typisk form av eskapistisk litteratur. Man söker en verklighetsflykt och det är inte på riktigt, det är bara på låtsas. Och då är det lättare att göra det om brottslingarna är utlänningar. Det här rör inte mig, det här är någonting exotiskt. Hans styrka, det var en stor vitalitet och glädje i skrivandet. Och det var någonting som ingen svensk detektivförfattare dittills hade kommit ens i närheten av. Och som det skulle dröja 20 år innan man fick se på nytt. Det här med att böckerna snarare är äventyrsberättelser kan bero på att man gjorde ingen större skillnad mellan detektivromaner och äventyrsberättelser. De gick ofta in i varandra. Nu har vi kommit till 30-talet. Och här har jag hoppat över en massa namn igen. August Jansson, född 1865, han var ingenjör och expert på räknemaskiner som han samlade på. Han hade 4500 stycken. Alla var katalogiserade efter land, firma och maskinsort. Han var pionjär och banbrytare på ett sätt. Det var han som började skriva detektivromaner med en svensk miljö och svenska brottslingar. Det var en enkel och realistisk svensk miljö. Och inte det här exotiska som hade varit tidigare. Och 1930 så debuterade han då med vändjärnsmordet. Och vändjärn, det är ett verktyg för att vända på stockar. 1930 kom boken ut och författaren var född 1865. Så att är man bra i matte så kan man snabbt räkna ut att han var 65 år när han debuterade som deckarförfattare. Alltså han inledde pensionsåldern med att skriva deckare. Och på omslaget till vändjärnsmordet här till vänster så ser vi en remsa från en räknemaskin. Och det kom 4 stycken pusseldeckare under 6 år, 1930-36, med ingenjören Tore Waller och privatdetektiven Kalle Öster. Tore Waller är också han över 60, men han är spänstig och rask och folk tror inte att han är en dag över 40. Även författaren hade varit elitgymnast i sin ungdom. Så det finns ju vissa likheter där.
Sen de tre följande med Waller och Öster heter Den nattliga gästen, Inbrottsspecialisten och Mysteriet på Åkärret. Och om hans fyra deckare så säger författarna att de är genomtänkta och logiska med omsorgsfullt konstruerade gåtor men stundom lite träaktiga. Och Jansson, han ägde en av världens största samlingar av deckare, cirka 6000 volymer. Det var ohyggligt mycket på den tiden, kanske även idag. Här står han då på bilden vid sitt bibliotek. Han var alltså ingenjör och huvudpersonen var ingenjör och många böcker handlar just om ingenjörstekniska saker och även om räknemaskiner faktiskt. 1930-talet i övrigt, ja, Agatha Christie och Dorothy Sayers, de blev stora förebilder. De var de okrönta drottningarna när det gäller förebilder. Det kom ut många böcker och jag ska ta ett axplock bara. Alice Totterman kom ut med två deckare som heter Fallet Bengtsson och Fallet Marlowe med detektiven Felix Dugger som var jurist. Hon hette egentligen Edith Unnerstad. Det är henne vi ser förstås på bilden längst upp till höger. Och hon blev senare känd för sina barnböcker och sina romaner. Jag nämnde inte de här statyerna av monumentet till vänster är alltså över Agatha Christie. Och statyn till höger är Dorothy Sayers. Yngve Hedvall som vi ser här på bild, han var redaktör för Stockholms-Tidningen. Han kom ut med två deckare, Tragedin i Villa Siola, eller Siola kanske, vet inte hur det uttalas, och Kedivens gåta med polisintendent Gunnar Perring och redaktör Allan Anton. Om hans två deckare så skriver författarna till Svensk mordbok att de måste räknas till periodens bästa och de är till prydnader för en svensk kriminalhylla överhuvudtaget. Och den första, den kom i flera upplagor, vilket hade blivit ovanligt sedan Julius Regis dagar. Så fortsätter vi med Sture Appelberg som vi ser till vänster. Appelberg var journalist. Han skrev Obligationsmysteriet och där hade han en deckare som var advokat som hette Sigurd Williams som var väldigt influerad av Leo Caring och så ytterligare 8 böcker, totalt 9 deckare. Och hans tredje deckare som heter De döda skeppens vik kom ut 1933. Den bygger på en verklig händelse om en man som kör ner i vattnet vid Blockhusudden med sin bil. Och den händelsen användes 12 år senare i en annan deckare, nämligen i Stig Trenters Idag röd. Ingen likhet mellan böckerna i övrigt, men den händelsen finns med i båda böckerna som alltså var en verklig händelse. Torsten Sandberg till höger. Han var också journalist, men de flesta tidigare detektivförfattare vi har pratat om har varit från Stockholm. Men han var från Uddevalla, från västkusten alltså. Han skrev De sju nätternas mysterium, Tragedin i dimman, Mysteriet på Blå ugglan, Gåtan på Granliden. 4 deckare. Alla hade huvudperson tidningsredaktören Stellan Werne. Och hans böcker är både välskrivna och välkonstruerade. Men detektiven Werne, han är ganska stillsam och lite färglös jämfört med andras detektiver. Gåtan på Granliden, den fjärde av hans deckare. Med den boken presenterade Sandberg som första svensk i serien Bonniers detektivromaner med storheterna Dorothy Sayers, Agatha Christie och alla andra. Kerstin Göransson Ljungman var förutom författare också målare och arkitekt. Och hon debuterade som deckarförfattare 1939, alltså alldeles i slutet av 30-talet, med en bok som heter 27 sekundmeter snö. Och väldigt många skriver den här titeln fel, faktiskt också författarna i den här boken. De utelämnar kommat så att det blir 27 sekundmeter snö. Och snö mäts inte i sekundmeter, det är helt ologiskt. Och ger ingen mening alls. Det är vindhastigheten som mäts i sekundmeter. Så det ska alltså vara 27 sekundmeter och snö. Kommat står istället för och. Jag har sett väldigt många som har utelämnat kommat och det är obegripligt
att de inte märker att det inte ger någon mening. Boken är i alla fall ett mästerstycke i branschen och ett mästerligt exempel på pusseldeckare. Det är 10 personer som är insnöade i en fjällstuga och en av dem mördas, vilket alltså innebär att en av de andra måste vara mördaren. Ovanligt nog finns det ingen detektiv här. Och den här boken har också filmats. Året efter, 1940, så kommer hon ut med Och bjuder jag täckelset falla med Mattias Bäckholmen och överkonstapel Rebell. Så här kommer alltså en detektiv och en polis in. Sen skriver hon ytterligare 4 deckare, det vill säga totalt 6 stycken. Och de här, Bäckholmen och Rebell, de blir kvar i de 4 följande böckerna också, det vill säga i 5 böcker. Författarna säger om henne att om hon debuterat 10 år senare borde Kerstin Göransson Ljungman ha blivit både rik och berömd på sina detektivromaner. Men det blev hon alltså inte. Att hon influerade av Christie och Sayers, det är uppenbart. Men hennes uppfinningsrikedom och skrivförmåga är särskilt i de 2 första böckerna sådana att de nästan är de bästa svenska detektivromanerna hittills, tycker författarna. Så kommer vi till en som kanske många känner till även idag, Stig Trenter. Det är ingen pseudonym. Han började skriva sitt förnamn Stig med IE. Och han är född Johansson, men han tog sig namnet Trenter sen, så att han heter Stig Trenter i sitt vuxna liv. Och han är född 1914, han var journalist. Och han debuterade 1943 med en bok som heter Ingen kan hejda döden. Den boken har ingen detektiv och den handlar om ett par mystiska mord i ett sportstugområde på Värmdön. Och den blev sådär en halv framgång kan man säga. Året efter kom Som man ropar. Samma år, 1944, så kom Farlig fåfänga. Det var här fotograf Harry Friberg kom in i bilden. Först i 3:e boken alltså. Harry Friberg är inte lik de tidigare privatdetektiverna i svenska deckare alls. De var lite övermänniska och lite James Bond-aktigt tycker jag då. Det står ju naturligtvis inte i boken, det är ju en anakronism. Han är en vanlig kille med skarp iakttagelseförmåga och mycket logik och fantasi, helt enkelt. Och på bilden här så ser vi Stig Trenter till vänster och personen till höger på bilden är förebilden för Harry Friberg, fotograf K.V. Gullers. Året därpå, 1945, så kom Idag röd och där kom kriminalintendent Vesper Jonsson också in i bilden tillsammans med Friberg. Och sen fortsatte de 2. Det blev totalt 29 deckare och miljö i de flesta är Stockholm. Och författarna skriver att Trenter är överlägsen alla tidigare svenska kriminalförfattare. Det här tycker vi att vi har hört nu några gånger, så att det blir alltså bättre och bättre och bättre kan vi ju konstatera. Han har förnyat den svenska detektivromanen och lyft den till en ny nivå, säger författarna. Så kommer vi till Maria Lang, som egentligen hette Dagmar Lange, född 1914. Så Stig Trenter och Maria Lang var alltså födda samma år. I Svensk mordbok sägs det att med all respekt för tidigare kvinnliga detektivförfattare så är det Maria Lang som är vår inhemska Agatha Christie. Hon var litteraturvetare och jobbade som studierektor vid en flickskola i Stockholm. Hon debuterade lite senare än Trenter, 1949, med en bok som heter Mördaren ljuger inte ensam. Till skillnad från Trenter tar hon in sin detektiv redan från bok nummer 1 och han heter Christer Wik. I den första boken var han bara kriminalkommissarie, men senare avancerade han till chef för Riksmordkommissionen. Och med i den boken är också akademikerna Puck Ekstedt och Einar Bure, som är ett kärlekspar. Och den här boken, det var något helt nytt för svenska deckare, för den är inte så sedesam som de tidigare hade varit. Bland annat finns det en lesbisk relation med, vilket 1949 var något nästan otänkbart. Den här boken och 5 andra langdeckare
filmades så sent som 2013. Författarna, de gillar inte Christer Wik alls. De tycker att han är släpig, passiv och trögtänkt, medan det är Puck som är den aktiva och kvicktänkta. Maria Lang fokuserar mycket mer än tidigare deckarförfattare på den psykologiska aspekten och på lustar och drifter. Puck säger så här: ett mord kan aldrig lösas som om det vore fråga om matematik eller schack eller något annat teoretiskt och konstruerat. För mord är kulmen av ett drama som bränns av när mänskliga lidelser och affekter drabbas samman. Och därför är det människorna man ska studera, inte deras fingertoppar eller deras alibin eller något sånt, även om det också kan vara till viss hjälp, utan deras känslor och reaktioner och tidigare upplevelser. Året efter kom Farligt att förtära, och här har Puck och Einar gift sig. Och som en travestering på den här titeln heter kapitlet om Maria Lang i Svensk mordbok Farligt att begära. Och författarna tycker uppenbarligen att det kan bli nästan lite för mycket av det goda. De var ju vana sedan tidigare vid att det var mer triviala saker som var huvudingredienserna i deckare, som exempelvis pengar. Svensk mordbok kom ju ut 1957, så författarna kunde ju bara ta med böcker som kom ut till och med 1956. Och då är Maria Langs böcker Inte flera mord, En skugga blott, Rosor, kyssar och döden, där Christer Wik förlovar sig, men det håller inte så länge, Tragedi på en landkyrkogård, Se döden på dig väntar och Mörkögda augustinatt, som kom ut 1956. En deckare om året ger hon ut. Mörkögda augustinatt är alltså den åttonde boken, och det är den sista där Puck och Einar Bure är med. Och här talar Puck om att hon inte kommer att vara med längre. Hon säger: nej, hädanefter får Christer sköta sina mordhistorier utan att jag deltar i dem. Nu vill jag inte bli engagerad i flera såna här tragedier. Då har hon fått uppleva 15 mord och 4 självmord. Efter det kommer det in nya huvudpersoner i handlingen, men de kom alltså senare och de finns inte med i Svensk mordbok. Totalt skrev Maria Lang 42 vuxendeckare, den sista 1990, året innan hon dog, och 4 ungdomsdeckare, men de kom inte förrän på 70-talet. De flesta miljöer är Stockholm och Skoga. Skoga är ju ett påhittat namn för Nora, som ligger lite utanför Örebro. Det var där Dagmar Lange var född, och när hon blev pensionär flyttade hon från Stockholm tillbaka till Nora för gott. Men det finns också miljöer mellan Stockholm och Skoga, exempelvis Västerås och Kolbäck. Det här är ett citat igen ur Svensk mordbok. Maria Lang har en slagkraftig produktion bakom sig, men hon behöver som krona på verket en riktigt färgstark detektiv som talar som folk och inte som den välsignade Wik låter som en promdragarsång. De tycker alltså att han är väldigt loj och långsam och trögtänkt och att hon ska sparka ut honom. Nu gjorde hon ju inte det, utan Christer Wik finns med i samtliga 42 vuxendeckare. En av dem är en historisk deckare, men han är med ändå, för han var 10 år då. Och han och Einar Bure, som är barndomskompisar från Skoga, de var med och hjälpte polisen att lösa fallet i den boken. Så han är med i samtliga vuxendeckare. Vic Sunesson, han hette egentligen Sune Viktor Lundqvist. Och Vic, det kommer förstås från andra förnamnet Viktor. Och Sunesson har han tagit från sitt första förnamn, Sune, förstås. Det är en pseudonym, Vic Sunesson. Han var civilingenjör och kom 1948 ut med en deckare som heter Mord kring Maud. Och det är en klassisk pusseldeckare. Sunesson var den av deckarförfattarna som mest älskade en verkligt invecklad intrig. Men han laborerade en hel del och experimenterade och så. Och därför så har hans böcker blivit lite ojämna. 1951
så kom det ut den som hette I dimma dold, och det är deckare nummer 4. Men jag tar med den här därför att där kom kommissarie Kjell Myrman in i bilden. Det här är den enda av Sunessons böcker som har filmats, och den filmades redan 1953, alltså 2 år efter att boken kom ut. Och den här boken blev Sunessons definitiva genombrott. Det kom alltså 2 böcker mellan Mord, krim, mord och I dimma dold. Sen kom nummer 5 och 6, Är jag mördaren och Fäll inga tårar 1953. Och Myrman är med där också, och överkonstapel O.P. Nilsson. Båda kom då, jag förstår, samma år. Den här O.P. Nilsson, han hette först P.O. Nilsson, men i senare böcker kallas han O.P. Nilsson. Och det är det han har blivit känd som, och därför skriver jag det här. Myrman och Nilsson, de är kollegor och goda vänner. Och de här 2 böckerna, Är jag mördaren och Fäll inga tårar, det var ett djärvt experiment med dubbelintriger. Det var 2 deckare i samma bok, och de var till och med skrivna med olika stilarter. Fäll inga tårar, där var recensenterna lite ambivalenta. Stockholms-Tidningens recensent skrev att det var kanske den bästa deckare som har skrivits på svenska. Men andra recensenter gjorde tummen ner. Ovanligt nog för den här tiden så får läsaren veta från början vem den skyldige är i Fäll inga tårar. Men man tycker ändå att den är väldigt spännande. Och det är ju ett upplägg som påminner om Ruth Rendell, fast hon var ju årtionden senare. 54 så kom Döden kastar långa skuggor. Vi ser omslaget här uppe till höger. Där blir Myrman själv misstänkt för mord, vilket ger en väldigt obehaglig situation för de här båda kollegorna och vännerna. Och några böcker senare så får Myrman respass. O.P. Nilsson, som då har avancerat till kommissarie från överkonstapel, han tar över då som ensam detektiv. Det blev totalt 31 vuxendeckare och 2 ungdomsdeckare. De sista kom 1975. Både den sista vuxendeckaren och den sista ungdomsdeckaren kom ut 1975. Alltså samma år som han dog. Och Vic Sunessons miljö var övervägande Stockholm. Ja, de första deckarna, de fick inte så bra kritik. Det var ju först I dimma dold 51 som blev hans genombrott. Och då funderade Vic Sunesson på att säga att Vic, ja, det står egentligen för Victoria. Så hade man kanske fått lite bättre kritik, för Fruntimmer har ju namn om sig att skriva så bra deckare. Och då är det självfallet Maria Lang han syftar på. Men sen slog han igenom och hade inga problem att få bra recensioner trots att han var man. Så kommer vi till 1950-talet, och det här är lite epilog, för egentligen ska ju boken täcka åren 1900 till 1950. Men den kom ut 1957 och nämner böcker som har kommit ut fram till dess, vilket jag ju redan har visat. Deckarna i allmänhet såldes i mångdubbelt större upplagor än tidigare decennier, och 2 till 3 gånger mer än Christie-böcker översatta till svenska. Och det var något helt nytt och ganska fantastiskt. Många som kanske hellre hade velat skriva annan litteratur, de insåg att deckare var ett ypperligt sätt att lägga fram sina synpunkter på allt möjligt. 1940 så fick förlagen högst 1 deckarmanus om året, och 1950 fick de 1 i veckan. En markant ökning. Så författarna tyckte helt enkelt att, ja, skriver man deckare, då kan man föra fram sina åsikter om det mesta. En egen parentes är att det här är ju Jan Mårtenssons Homanböcker från 70-talet och framåt ett praktexempel på. Det är helt enkelt en privat blogg i deckardräkt, kan man säga. Ja, Stig Trenter, Maria Lang, Vic Sunesson och H.K. Rönnblom, Hans Christian Rönnblom, de kallades de 4 stora. Det var de 4 stora kriminalförfattarna som var populärast och störst och sålde mest. Hans Christian Rönnblom, det är honom vi ser på bilden här uppe rökande en cigarett. Han skrev totalt 11 deckare under åren 1954 till 64.
Han var journalist och den första deckaren han skrev hette Död bland de döda. Nummer 2, Höstvind och djupa vatten. Alla de här 11 deckarna har privatdetektiv Paul Kennett som huvudperson. Till yrket var han läroverksadjunkt. Miljöerna i de här deckarna, de är lite varierande runt om i Sverige, ofta svenska småstäder. Nummer 2, Höstvind och djupa vatten. Den finns med på Världsbibliotekets lista över de 50 bästa deckarna genom tiderna. Och listan finns i Wikipedia och vad jag kan se är det bara 4 svenska författare med på den. Och det är Rönnblom, Frank Heller, Stig Trenter och Sjöwall Wahlöö som jag räknar som en eftersom de skrev tillsammans. Och jag har läst alla de här 11 deckarna av Rönnblom och jag tycker de är jättebra. Jag läste dem med stor förtjusning. Ja, i författarregistret i Svensk mordbok så finns det 180 namn. Det är lite fler än antal personer, för registret innehåller också pseudonymer. Det vill säga att ett författarnamn och en pseudonym blir 2 poster. Men det kanske ändå säger något om att jag har utelämnat en hel del namn här i presentationen. Jag presenterar drygt 20 namn av 180. Så då kan man ju förstå att det finns lite mer att ta utav den här boken. Min man och jag säljer böcker på Bokbörsen och han hade lagt fram Svensk mordbok för att lägga upp den till försäljning. Men då sa jag att jag vill läsa den innan vi säljer den. Men när jag hade läst den så sa jag aldrig i livet att vi säljer den här boken. Det är ju en unik källa till deckarhistoria under ett halvt århundrade. Så att vi behöll den. Och innan jag slutar så vill jag ta upp några föråldrade ord i boken som man kanske inte riktigt förstår idag. Drul betyder drummel. Det ser ut som en hopdragning av drummel. Syrtut är en sorts lång livrock. Prutta av. Av sammanhanget så förstod jag att det måste antingen betyda dö eller svimma. Men jag vet inte vilket av dem. Agremanger betyder bekvämligheter. Mystär, kanske inte så jättesvårt att gissa att det betyder mysterium. Gå på skruvar är ett uttryck som betyder att någonting går knaggligt eller går med svårighet. Kediv är en vicekonung i Egypten. Och fintlighet, det betyder påhittighet. Det finns säkert fler gammaldags ord, men det här var de som jag var tvungen att slå upp. Och det var allt för idag, så tack för att du lyssnade och hängde med ända till slutet.